Det var jävla tacos då. Tänk där, det är just det. Han var jävla hungrig av det. Jag sköjer inte. Jävlar. Ja, köp. Detta är Alexander Bugarski och ni lyssnar på Hipspodden. Snart ett år har gått av sen ni hörde Hipspodden första gången. Idag firar vi avsnitt 52! Otroligt mäktigt! Kör jag, okay, ifall Killer inte skulle kunna klippa in en födelsedagsmusik. Eftersom du gjorde det nu så kommer jag inte leta efter någonting heller. Nej, men hade du inte gjort ändå. Vi hör i alla fall i podd, eller micken att ta oss än. Vi har snott en helt år nu av skolan. Ja, men de börjar ju, och de vill ha tillbaka nu. Ja, vi ska faktiskt ha störst cred för det. Inte för att vi har hållit ut i ett år, utan för att vi har... Men är det typ... grejer. Det är, nej, men när är det här preskriberat då? Det borde vara nu, va, eller? För ni som inte brukar höra på Hipspodden, ni hör mig Johan Karlsson. Mig Marcus Pontusson. Och mig Niklas Andersson. Killer, hur många tror du lyssnar idag som inte brukar lyssna på Hipspodden? Ja. Det är inte mycket lyssnare. Nej, kvar det kan man. Det ramlar in lite folk från Västmanland på, som följer Hipspodden på Twitter. Så att, ja. Jo, men det var ju playoff tidigare. Jo, men det var den efteråt också. Nej, jag hade kvalfeber. Hipspodden, vi tar en oskuld varje måndag. Okej. Det är ju skitbra. Ja. Hur fan har det roligt, jag har hört på 20 minuter. Ja, idag blir det en förhoppningsvis lite kortare podd. Vi ska försöka hålla oss under timmen. Vi ska prata lite silly. Det tycker jag faktiskt. Det börjar hända lite saker ändå. Det blir lite U19 VM förstås. Det är söndag kan vi säga, för sen vi spelar in. Ifall det händer saker på måndag så är det för att jag själv inte med på den. Och det blir en veckans Pontusson. Och det blir två höjdpunkter var från det här poddåret. Två genomtänkta grejer var. Absolut. Ja, och sen så packar vi upp det och säkert meddel att med största sannolikhet så blir det inget poddande under juni-juli. Vi tänker oss ha ett sommarbreak för att ladda batterier. Men då gör vi så här att skulle det hända någonting väldigt anmärkningsvärt så påar vi en exklusiv extra podd då. Just. Då. Då kör vi skam. Så missar Leif Kjellberg en barnmagsäng, då kör vi en podd om det. För att definiera liksom, hur kan det ha hänt. Alltså en lugn. Sant. Eller om Walter missar en förstagångsträning. Det blir många poddar. Ska vi börja med U19? Jag tycker att vi börjar med vad som rör Hibs. Ja, vi börjar i silly-ändan. Ja, vi fick ju klart med Marcus Hedlund här under uken, veckan på Svenska. Bra jobbat, sportchefen. Tack. Marcus ska ju, om han nu kommer in, vilket han förmodligen ska börja läsa just den, men har varit och, som ganska många gör ändå, alltså när vi pratar liksom generellt sett, bo kvar i Hoppers och pendeln ner. I och med att det inte är liksom kopiöst med föreläsningen, utan en sak av mycket. Vet ni vad, så gick det såhär pendlingsbilar, alltså ganska många som också faktiskt. Så att, nej, men det är bra, får komma Marcus, han får även en chans att kunna läsa samtidigt, vad inne var vikarie som han har varit nu i år liksom, och få ett extra pengar. Och bo hem, inte dra på sig så mycket studieskulder som oss andra. Har du mycket kvar på det? Ja, men vad tror du? Nej, vad är det? Lasse Eklund har ju nattjämt betalat av sina, han är typ 51 där. Aj. Rättlist. Så är det. Fast studieskulder ska fan ha kvar så länge kan, det är så jävla låg ränta. Ja, fan, varför? Då är det bättre att betala av allt annat. Ja, skit i det här. Låt det vara kvar tills du dör då. Men så funkar det inte. Okay. Däremot så kan du ju fly landet på utomlands ganska länge så de skriver av skulderna. Ja. Och sen flyttar du hem. Men det var ju så, jag vet inte, när de bröt gränsen med typ att om det är inte har betalat av när du fyllde, nu var höftiga 55, inte var mycket vad det var. Då det togs det var bort liksom. Det som var kvar, behöver inte betala tillbaka. Hedda blir kvar i alla fall, jätteviktigt. Han går in på sin femte säsong i A-laget. Land på 35 poäng i år. Tycker väl att framförallt våren var riktigt stark. Lite, jag ska inte säga svagare höst, men inte lika... Han har inte riktigt kommit igång då. Han varvade upp hela vägen. Sen får man faktiskt komma ihåg att Hedda var fan som absolut bäst i de matcher
där vi behövde det som absolut mest. Jag tänker på sura borta till exempel. Absolut. Med väldigt mycket skador, sjukdomar och så. Då kliver han fram och sen i... Lockerud hemma, sluttampen av säsongen. Mm. Intressant med Hedda är att han har ju lovat allsvenskt avancemang för Hibs. Ja, just det. I intervjun med hemsidan. Jag är ju stenhård, säger jag. Truppen är inte ens satt än. Han går ut bara, men det, vi kommer plocka hem det. Det står väl typ att Jonas Ekman är när han skriver artikeln, men det är ju, jag skriver ju allt på hemsidan. Va? Ja, det är sant. Ni som inte har förstått det. Så jag satte för det länge på om jag skulle ta med den inte. Nej, men det får man stå för. Då får man ju få ett citat på Killer Awards ifall vi åker ur sig. Ja, gud ja. Det vore ju snyggt om vi plockar hem det framför både Arvika, Skoghall och Guvet. Alla bra lag som kommer med. Ja, nej, men jag hörde med det verkligen. När det krävs som mest så var det inte bra. Och jag tycker som jag själv sa på... till intervjun med mig själv och även som vi skickade som jag sa till mig själv som vi skickade ut i pressmeddelandet. Du kommer aldrig kunna gnälla över att du fel citerar. Nej, absolut inte. Nej, men som jag sa då att jag tycker att Marcus har verkligen en spelstil som är anpassad för att spela högre upp. Mycket högre upp än det vi är. Ja. Sen så kommer han kanske inte vara den poängproducerade spelen på den, alltså i den omfattningen. Som går in i väldigt mycket trade lines. Ja. Han är en typisk trade line spelare som går in och river och sliter. Ja, när vi kommer höger. Ja. Och sen Amnager också kan han säga kan vara en andra formationsspelare liksom också. Liksom så. Han försöker få med att han ska lära sig skjut, vet du, hela året, men han vägrar det. Så konditionsstark, så stark i närkamper och så liksom... Så tekniskt skicklig i närkamper också, inte bara stark, utan han är duktig på att vinna närkamper. När han väl orkar och vill, för ibland så tar han hellre tag i en klubba eller han nackar alltid, lite lätt på ett skaft. Han har några sådana. Men det tycker jag, när man pratar med... vi kan ta de yngre spelare i, eller yngre backar i A-laget. Liksom det, som, det finns ju ingen jobbigare med på våra träningar. Med det är så jävla gött att man alltid varit i samma fem så. Ja, fast det var inte riktigt i höstas. Var inte bortplockad. Alltså bortplockad. Så spelade du med Walter i... Ja. Jo, han lade ju av en ny. Ja, då måste du väl ha mött det lite. Nej, jag undrar om vi körde liksom mycket samlag på två lagspelare. Okay. Fyra femmer och så blev det så. Så jag nästan aldrig mött dem på träning. Niklas, du har ett uppdrag just nu. Yes, jag hör det. Och när jag gör det så totalt gör jag skrot och tal. Och så länge poäng för dem på träning. Alltså. Okej. Okay. Men kul att Hedda kvar. Björn nämnde ju förra veckan att han var klar. Det gick vi ut med en dag efter att podden släpptes. Också bra. Det är väl så att av de namnsagda spelare så är det väl David Endel som inte vi har fått klart. Men Joel Fallberg är inte heller klart, men det lutar väl att Joel inte blir kvar. Med större sannolikhet än att Endel inte ska bli kvar om man säger så. Sen är det inte säkert att David blir kvar heller. Nej. Men Joel är tagstudenten, bor på annan ort. Vi vet inte riktigt vad Joel ska göra. Han ska ta studenten. Ja. Även om de såg lite redan tro att de har tagit studenten. Ja, exakt. Men när vi går in i liksom... i säsongen på riktigt, när det ska börja spelas innebandy, då är han färdig med studier och så vet vi inte riktigt vad han ska göra. Nej, och sen det är som Joel sa själv, nu har han pendel här i två år och han känner själv att ska jag spela kvar så kommer inte jag fixa pendel. Mm. Och för varandra så vi vill gärna bli med den reseersättningskostnaden liksom. Visst är det så. Och så ska det ordnas jobb och grejer, så att, och det är inte, även om vi har lyckats ganska bra med det, så är det inte gjort en handvändning liksom. Nej, det är klart. Vad har han läst, Joel? Samhäll. Ja, smidigt. Det bara regnar ju. Ja, exakt. Så annars så är det väl, nu får vi ner rätta mig om jag har fel, men annars är det väl Tim Edström och Simon Larsson som inte heller är klart. Och där kan vi säga att båda kollar väl på lite andra alternativ också. Så vi får se vad som händer där. Väger för och emot, vilket är rimligt. Och vilket är liksom alla parter är införstådda med vart vi har varandra. Och det är inga hard feelings om de tar, men de kollar på ditt andra alternativ i första hand och så får vi se vad som händer och sker. Yes. Sen kan jag säga att under veckan som kommer, eller början av veckan därpå, så kommer vi att gå ut med vecka, eller några uppflyttningar från urlaget. Så kan ni här utkika. Blir tidigare år än tidigare? Ja, vi har ju normalt sett gjort efter det, men nu känner vi oss ganska trygg i med vilka vi vill ta upp liksom. Du menar att vi har tidigare gjort det efter försäsongen? Ja, inför nästa säsong. Så efter säsongen eller? Ja, nej, men vi har väl gjort det i augusti.
Så att spelarna även får chansen att, att köra en extra hård försäsong med moroten att de kommer vara med i en nollagstrupp. Ja, sen, men sen det underlättar väl en hel del saker även liksom, logistiskt just i år. Nej, och sen när vi ska runda av HIP så vi får samtal med några externa. Så vi får se vad som händer med det. Det kommer att flytta, de ska träna mest nu under veckan. Det är gött va med sent annonserade provträningar, Mackan. Ja. Speciellt på lördagar. Det tycker vi om. Men nu när vädret är som det ska vara den här veckan så är det kanske ingen större kris. Nej. Vad ska det vara då? Det skulle pissregna så mycket rörk hela veckan. Oj, gud vad det är sant. Du skulle ju njöta väder nu, medan vi sitter här. Ja. Oh. Medan killer kallar in det på kontoret. Ja, men vi får se vad det blir med det. Vi kan väl säga att veckan så kommer det ju även fystestvecka. Nu drar det igång. Jag tänkte nästan ta upp det sen. Men ska vi ta upp det nu då? Ja, vad fan. Det är väl det som händer kring HIBS. Fystester imorgon. Mm. Då drar det igång med lite Cooper. Och sen senare i veckan så blir det lite olika styrketester. Yes. Och det är så att Andreas Ågren, som är fysansvarig på gymnasiet, har lagt lite ideell tid på klubben och kommer att hjälpa till med det. Och kommer han genomföra fysträningar fram till mitten av juni. Och sen planering för juli, där vi andra ledare kommer att vara de som står och blåser. Man säger så. Mm. Och nytt för året är också att det kommer att vara mer individanpassat. Mm. Hur fysträningen kommer att se ut. Tidigare har vi kört mer lager. Det kommer fortfarande vara att man all kör tillsammans. Men man gör all inte samma saker eller på samma belastningsnivå. Medan tidigare har varit att alla sprang lika långt. Eller gjort samma fys. Medan nu kommer det vara mer individanpassat. Jag livrar alla att jag ska dö på Cooper imorgon. Och därför behöver jag springa varenda måndag. Torsdag framöver. Jag är direkt livrad för det. Ska jag springa tills öra blöder imorgon, tror jag. Okej. Okay. Det låter bra det. Nej, men så det känns också liksom rent. Om vi ska ta liksom som på min position. Att det känns ju bra ändå. Ja, in på att man kan säga att man ska köra individanpassat, för det låter jättebra. Men jag ser helt övertygad om att den Andreas kommer få upp det. Så blir det genomförs det också. Ja. Och det här gäller ju A och U kan man ju säga. Sen är det med några få som i lag i äldsta folklaget som inte kör fotboll. Ja, men det kommer bli jävligt bra. Kul också och kunna vara med och stå på sidan och inte behöva driva de här grejerna. För det är ju ändå så att någonstans så är man på vissa områden är man jävligt stark och på vissa områden har man lite mer och... Du är inte så stark på försäsongen då? Nej, men det är inte, jag är ju långt ifrån den bästa i närområdet här på att lägga upp en försäsongsplanering. Så du behöver på spring för försäsong? Nej, jag kan nog ligga före i spåret på meter. Nej, jag tror jag inte att du klarar det. Nej, men det känns ju jävligt bra att fått med Andreas på den här biten och sen kunna ta en kliv tillbaka och bara övervaka. För jag tror inte att det hade varit så jävla roligt för er heller och hört min pipa hela sommaren och sen gå in i hallen och ska... Nej, det är det här som är farligt med kunnigt folk. Att ju mer kunnigt folk jag kommer in i innebandy, ju jobbigare blir det. Jag kommer inte att skylla på någon här mer nu. Det är liksom... Ah, ja. Det ska vara hårt, Marcus. Ja. Det är farligt ur ditt perspektiv, alltså inte för innebandyn. Nej, för innebandyn är det ju bra, men ur mitt perspektiv så suger det ju anus. Ja, vi... Får se vad som behöver klippas bort och inte när killer ska redigera det här. Men, nej, men det är väl det som händer nu till veckan. Säg jättemycket svordomar nu för killer är bort. Ja, killer ut i hallen. Så vet inte han om det här, så säger vi mycket konstiga grejer. Nej, men fyll på, kör. Vad är det fulaste du kan? Nej, det grövsta du har. Där frågar vi Bengan, Anton Eriksson i klar, eller i laget en gång. Vad är det sjukaste du har gjort, Bengan? Det var när vi var på tält på kickoffen. Ja. Han blev... Nej, jag vet inte. Nej, men, nej, det måste ju vara när jag fes i ett klassrum en gång och sa. Vad då har det förut det? Nej, jag satt själv. Så var det ju ett grupprum så alltid slut. Det var det sjukaste han har gjort tydligen. Okej. Anton Eriksson. Det var en gasvarning alltså. Ja. Han blev toppad där av droger. Ja, droger. Men det kan vi inte berätta i podden, tyvärr. Droger drog en annan historia. Så vi får lämna det. Vi får lämna HIBs försäsong. Vi får lämna drogers eskapader. Mm. Och även Anton Benga Eriksson. Mm. Vi går vidare på silly season, för det finns lite grann att plocka av. Ja, men nu tycker jag ändå att det börjar ändå komma lite mer. Och ja, vi brukar ju inte ge så mycket cred till NVT, men de har ju faktiskt... Har lite fått med lite grejer faktiskt. De har skrällt. Skrev det att Wendel inte kommer att spela i Lärsjö? Var det NBC som skrev det? Det har inte jag läst. Det såg jag.
i en tidningsartikel. Det var Pontus Gustafsson som skickade. Om det kanske var någon Filip Stål. Ja, men... Men han har varit och tränat med Skoghall i alla fall. Ja, hade han varit där när vi släppte senaste podden? Nej, han gjorde den kvällen. Han gjorde den kvällen vi satt och... Mm. Och det måste ju vara för IBK, eller? Ja. Jo, jag bara spekulerar. Gud vad trygg du är. Nej, som vad fan? Som vet att det är IBK. Gud, han är på lite cirkusen. Cirkusen som ska klara en spelare släpper ut i Möra. Mm. En fartfylld offensiv spelare stod där. Okej. Okay. Kom ut förut. Vet inte, men det är värre om vi får skattkära där. Ja, men det kommer folk nu. Mycket möjligt, mycket möjligt. Ja, det. Vad var det jag tänkte säga? Jo, men Skoghall, tränare är klar. Mm. Ja. Det blir ju fint. Yes. Det kom ut där onsdags, tisdags. Ja. Tisdags var det. Ja, men så fort Kane... Eller ja, ryktet kom ut. Ja, så fort Kane attackade nej och de stod på noll och ingenting, så är det ju väldigt liksom... Hur rimligt är det vet jag inte, men väldigt logiskt i alla fall. Jag säger inte att det är orimligt, men det följs ju väldigt logiskt. Han har varit uppe på nivå, han har väl spelat på nivå, han är tillgänglig, han är i området, han är sugen, de har ganska kort om tid. Vad heter Fimpen egentligen? Anders Hägglund, va? Ja. Okay. Anders Fimpen Hägglund, yes. Eller? Och sen när han spelade så hade han efternamn, inte ute och cyklar. Kan vara helt fel, såg man gärna i sånt fall. Jag kan fortfarande ha helt fel. Nej, men det stämmer. Vad tror du om det? Nej, men jag känns, precis som han sa när det var ännu till LVF, att han, och det har han sagt tidigare också när det inte var klart att man ska vara kvar i Karlstad, att han brinner för det med att sköta träningen, lägga på träningsplanering. Och Alex, som ska assistera med, som han, de har inte sett nu gjort alla detaljer som han sa, men att Alex i sin tur brinner ju för det andra väldigt, väldigt mycket. Coachningen. Så jag tror liksom, i teorin i alla fall, så känns ju det som en vettig kombo. Jag tror det kräver en hel del. Alltså det kräver jävligt mycket av Fimpens ledarskap, just med tanke på att han kommer till en klubb som har en historia, som i mångt och mycket har väldigt tydliga riktlinjer vad gäller både liksom målsättningar man har och hur gruppen säkert är uppbyggd med karaktärer där. Han har tidigt gått ut och sagt nu att jag är ingen kille som ryter i. Liksom, jag är inte så bestämd, det lämnar jag gärna åt andra. Mm. Så han öppnar ju på vid gavel för ett delat ledarskap, men han säger Alex. Absolut, absolut. Och här tänker jag då att det är nog jävligt viktigt att han är riktigt bra på att organisera, planera, koppla ihop träningsupplägget med vad han vill få ut av laget. Och jag hoppas att bilden han har av laget nu och verksamheten de bedriver stämmer bättre överens med det de hade i Karlstad. För då var det, vi ska ut och spela som Barca. Ja, just det. Det var ju citat, va? Ja, och det funkar ju inte överhuvudtaget. Så han lär skaffa sig en ruskigt klar bild av vad han har att jobba med. Vilken typ av innebandy de ska spela. Det som verkligen säger att det här skulle kunna fungera, det är just det som du säger, att okej, det här är hans passion, kanske hans styrka också, att han är duktig på att leda träningar. För det blir jävligt viktigt att stöpa det här laget i rätt form. Det var svårt att vara, alltså, om vill kontrollera träningar och vill ha det på ditt vis. Man måste även kontrollera upplägget, ja, det taktiska och upplägget. Och inte liksom bestämma de matcherna liksom. Fast sen är det liksom, jag tycker inte att det är liksom att det är... Nej, det är klart att han inte lämnar över på det viset, men det är väl klart, alltså... Han vill ju kanske ha så att han inte vill stå och skrita. Men jag säger bara att jag skulle ha svårt att vara sån. Skulle jag stå och bestämma på träningen, då skulle jag även stå där på matcher och skrika om. Förstår vad han menar. Eller prat. Ja, å andra sidan, han nämnde själv att han är den analyserande typen. Och då kan han plocka mycket från matcher de har spelat. Ja. Koppla till träningar och utveckla spelet en hel del. Men jag tror att det krävs mer av honom än av andra tränartyper. Om man säger så här, när han är så pass tydlig med att okej, det här vill jag göra, det här vill jag lämna över. Ja. Om man säger så här, det kommer ju inte bli någon stor skillnad på Skoghallspel, tror ni inte. Det kommer rulla på i samma hjulspår. Tror ni inte? Jo, men Karlstad dom, de spelar ju exakt så som Skoghall här ju. Släpper in väldigt lite mål, gör väldigt lite mål, bra försvarsspel, bla bla bla. Karlstad dom har ju varit mycket mer offensivt begränsat än vad Skoghall här skulle behöva vara i alla fall. Skoghall här har ju faktiskt offensiva spetsar.
som Karlstad Dam hade mycket svårare att kunna lyfta fram i den miljön de var. Skoga kommer vara ett absolut topplag. Ja. Karlstad var ett absolut bottenlag. Så som han skulle ju aldrig gått ut och sagt att vi ska spela som Barca. Ja, fortfarande samma spelare som är kvar där, den Skoghalsdomen. Nästan allihop som spelar just i Skoghals. Var det han eller Ögren förresten som sa att vi ska spela som Barca? Nej, det kommer inte ihåg. Men samtidigt, har inte vi och många andra pratat på att Skoghals har material för att inte behöva spela så? Ja, det är det jag menar. De har ett annat material. Men jag tror ju inte att det kommer ändras. Men har Kanan kom så hade det ändras. Jag tvivlar på att det kommer ändras. Fast samtidigt som Fimpen säger själv, men han har inte sett Skoghals när världsmyg. Han har inte ens superkollen. Så han är på sätt och vis ganska mycket utifrån. I och med att han ändå har varit 3 år i Karlstad Dam. Och några år i GS, dam för det. Och mest följt med media. Ja. Jag tror lite grann så här att visst, de spelarna som är begränsade i sitt offensiva spel, de kommer säkert tralla på i samma gamla vanliga lunk. Men det kan mycket väl hända att han prioriterar de offensiva spelarna högre och använder sig mer av dem och söker situationer i spelet där de kommer mer till användning. Ja. Jag hoppas i alla fall. Jag hoppas att Skoghall blir ett kul lag att titta på. Ja, och sen som vi säger, det är kul lag att kontra på. Jag tror att de kommer ju vara både tippat och ett de facto topplag i division 1. Mm. Vilket är ju öppnar upp mer för att du ska vara offensiv. Kontra att om du är i nedre regionerna så blir det att du får lägga mer fokus på försvarsspelare. Mm. Jo, absolut. Men Karl sist det var ju ett av. Det var en sin match med 6-4. Men då hade de inte, alltså... 3-2. Nu har ändå Albin har kommit in, Torén har kommit in som också offensiv för han var inte spel då. Nej, han spelar i division, han spelar i IVF då. Torén spelade när det gick upp, kille. Nu får du ta i det. Ja, det gjorde han, ja. Kom in då förresten ganska fel. Det var det för när de åkte ursvagnet med. Men hur som helst, Torén är ju mycket mer tongivande nu än vad han var i cap. För då, nu har han ju varit jättemycket bra med all. Ja. Men sammanfattningsvis, jag hoppas att han... Och Torén är ju också en offensiv spelare. Ja, absolut. Ja, släpp det. Jag hoppas att han i alla fall värderar deras offensiva spel högre än vad man har gjort tidigare i Skoghall. Jo, men det är ju ja, för att det är ju som om man väntar på att det ska bli med. Och sen kan man säga så här, Alex ska vara den andra tränaren. Det är klart som fan att Alex också kommer lyfta det offensiva spelet som man vet har jättepotential. Mm. Ja, alltså för att skulle ju göra det och få upp sin offensiv skulle ju vara otroligt svårt läge. Då är det inget lag som råd på den sannheten. Om de fortfarande kan behålla sin stabil defensiv och sen krydda med en riktigt bra offensiv, då blir det ju svårt att Ingen mål har klara. Det är lite lurigt. Jasper Jansson är inne på kontrakt. Det löper inte var kvar och Robin har inte fått kontrakt. Han är svårförhandlad. Tydligen. Ja. Han kanske har någon S i rocken, men kanske har andra anbud. Visst. Vi pratade med vänner nyss. Jag skickade Pontus nu för att och han ska säga ja, det såg vi Filip Sastinen igår. Han bekräftade att han skulle lämna, men inte klar för att han ska spela. Du, Karlstad har ju upp den upp. Ja, det var ju också i Tom Colling intervjun där att han var uppe för Karlstad och Mippe sa att han var med på listan eller han var med på namnen de diskuterade. Karlstad, Skoghall eller någon högoddsare alltså. Ja, eller känns det som Karlstad, Skoghall eller inte alls. Men det är för jag menar högoddsare. Ja. Jag har ingen namn som jag kan droppa så där på en klubb. Det skulle vara en högoddsare. Det känns så pass mycket mindre rimligt. Att han inte skulle spela skulle vara så. Nej, fan. Ja, men, alltså, det är ju en högoddsare. Ja, det är en riktig jävla högoddsare. Han kommer spela. Det kan man ju inte sluta. Om han så startar en egen förening så kommer vänner spela. han har ju flörtat lite med Väse genom året. Jaha. Ja, vad då? Han hatar väl Väse? Sen kan vi nämna att okay, Kainen som tackar nej till Skoghall är klar för Lockerud dam. Yes, och jobb på vad på gymnasiet. Yes. På innebandy 9 där. Mm. Jag nämnde Tom Colling. Han är skrev på för Karlstad. Fick en bil. Får brorsan en bil? När han skriver på? Det är ju intressant att se. Eller? Alltså det är ju rimligt att om Tom får en bil så är det rimligt att Adam får en moped. Alltså en sån där kilvagn. Ja, Tom skulle få en motorcykel. Och så Sivan, ja. Det har varit hur bra som helst. Tänker Adam Colling liksom som burkslag. Ja, vad assisterar liksom, förstår du? Nej, det är ju så bra. Även 2 år ska jag få Tom, det var ju viktigt att kasta. Ja, verkligen. Men det var väntat, var det inte?
Ja, viktigt för dem att få kvar dem om de åker rätt ur igen. Det är väl så de har tänkt. Men sen är frågan, finns det en klausul i det? Jag vet inte. Fan ska Mackan veta det? Jag hoppas det var en retorisk fråga. Jag var inte med när jag skrev på. Nej, men Arlan blir kvar. Har man någonting med bruden där? Just det, lastarna. Vet inte. Men ska det skulle börja läsa? Eller vad? Jag vet fan inte. Jag har dålig koll. Men i alla fall det var någon sånt där som hade fördröjt förhandlingar. För annars brukar ju det att förhandla i lag. Ja. Vad jag förstår. Ja, men det brukar det väl att göra. Det är väl som blir rasistiskt. Tom förhandlar. Ja, men Tom förhandlar. Jag vet inte vad det är som gör. Men någon av dem lägger väl villkor. Alltså. Ja, om det är någon av dem som lägger någon villkor så är väl det Tom som har koll. Men... Tror du inte? Tror du inte att någon av dem har någon koll? Ja, men Tom är ju... Tom känns som mycket mer om sig och kring sig och tar för. Ja, det kanske han gör det. Men tänk så här. I teorin då, att nu tror jag alla, jag håller med att Adam kommer ju vara kvar i kassan, men i teorin säger att han går till Växjö. Coolt. Alltså, jag skulle ju på ett sätt älska att man splittar på dem. Och de möts. Åh, oh, för fan. Vad roligt. Vägg är ju rätt så bra på liksom att vara lite... Jävlar, det är vilken den vinner Adam, den vinner Tom. Ja, det tror jag också. Ja, jag tror Tom har lättare att få Adam i balans än tvärtom. Nu har ju Adam ändå lugn ner sig några. För förra gången så drog han på sig fred för att stiga jämt ut och cykla, men känns det som han inte riktigt ner på Toms nivå. Nej. I positiv bemärkelse här, i Toms. Det skulle vara intressant att se. Ja, men Adam Kaka, Bors, tack nej till första kontaktbjudet. Han skulle inte spela läsas alltid vilket pris som helst. Nej. Det så. Men det känns ju också som att han kommer ju skriva på. Nu låter det lite tört och så, men alltså visst, det finns en chans. Absolut, det är det alltid, det är med all spel, men ja, det känns som att han kommer. Han satt över press på Karlstad för att han ska få till trappsår. Och det förtjänar han. För så pass bra är han. Apropå Karlstad, fan, när assisteraren försvann, de har Holmén på gång, va? Ja. Är det inte så? Vad tror du om den mackan? Holmén? Ja, bra skratt. Det är sant. För ni som inte har hört, vi fick köra en snabbkurs i vem Joakim Holmén var för Pontsson. Ja, men det är väl inte lätt att hålla ordning på varje assisterande tränare innan man i Sverige. Okay. Framförallt inte innan han blev assisterande tränare. Exakt. Eller eventuellt blir. Nej, det är verkligen intressant. Vem HB var det? Ja, det är klart för det finns värde. För det har ju de facto funkat bra ihop med Frogman och Mattias Karlsson. Mm. Så att... Han slär sig ingen kvar. Ja, inte. Ja, han är kvar. Han ska filma matcher med kapsen. Yes. Ja, fan vad kul att se den när han klippte ihop. Ja. Det skulle ha varit kul att se. Men som sagt, allt bakom kulisserna, det är det som vore roligt. Jo, och här står det skulle man inte tycka var roligt för man är inte delaktig. Nej. Så det skulle inte vara så kul. Karlstad Dam. Men är inte klar med Karlsson tycker jag. Nej, vad har du med? Jarno Ime. Ja, just det. Ursäkta uttalet på efterhanden. Men... Superfinnen. Blev det någonting med någon finnare? Vad händer? Ja, men det är ju han. Jobbar med Tero Tito, tror han. Okej. Men Jarno Ime, ursäkta uttalet på efterhanden. 30 år, landslagsmeriterad. Han är kränkt nu. Kränkt finne, killar. Det vill du inte ha på halsen. Okej, sorry. Jag kommer att smiska dig med björkris någon dag. Perkele. Vet du vad du säger då? Oj, moa pico starra oka. Okej. Okay. Ursäkta uttala där också. Ja. Jag tror att det betyder stackars... Finska referenser nu, jag tror att det betyder stackars lilla mig. Jarno i alla fall då. Vi kör. Ja, han gör spelade i SVP och vann mot Hape med 3-1 i matchen i finalserien. Det är så jävla konstigt namn. Vilken jävla... SCP vann för Kirk. Han spelar med Kivile också. Fark, det jag finner. Ja, det kan jag säga. För han vann ju nu och är tillbaka i Helsingborg. Mm. För han har inte vunnit. Han har vunnit allt utom SM-guld. He's on a mission var väl typ. Exakt. Och som sagt, han spelar ganska mycket med landslaget. Varit med i Champions Cup för klubblag. Och... det här är lite intressant citat i VF. Som är det Mippe som säger... Det är en av världens bästa målvakter och vi vet att han är intresserad. Det stämmer säkert. Han är alltså vinner det finska mästerskapet, så är det ju världsnivå. Det var han som kontaktade oss och tyckte det passade bra med finsk tränare. Och där var ju prat på att det är redan Karlstads trumfkort i att få in finlandsspelare, att de har ju en tränare som kan finska och har kontakter.
Är han den enda Finns tränaren? Och nu är han väl det. Var inte Dalens tränare Finns? Nej, men det var ju han som gick. Det var inte han som skulle gå till GIK. Men sen här på GIK så kom det in en annan finnande GIK. Han är tillbaka i Finland. Där var det assisterande. Inte ut och cykla. Han hade ju också Lettlands landslag. Nej, så vitt jag vet så är han enda icke-svensken till och med. Vi tar ut och sitter. Men det är klart att en finsk mästermålvakt. Inget ont än varken Oliver eller Niklas. Men det var ju en grundbult i ett lagbygge som heter Bugare. Ja. Det får man ju säga. Och målvakterna har ju en tendens att vara viktig. De har som mer i säsongen. Ja. Den andra spelaren som jag hört att de var på, men det var väl... Mighty Mika? Nej. Det var inte Mighty Mika. Nej, det tappade jag. Det var Mini Mika. Jag tog in en god vän. Mini Mika. Toy. Du är ju fin. Toy var det. Och en halvfinsk tränare. Du? Ja. Det finns bra. Men den andra som rykten säger att de var ute eftersom inte aktuellt den länge var ju Emily Salin. Var det han som gjorde flest poäng för Finland? Ja, i VM. Så att, och det är enligt rykten i alla fall då. Så att, och det hade ju förlåt varit, alltså, det hade varit två mäktiga presskonferenser haft, så får man säga. Ja. Nej, men jag tycker liksom det är så rätt att de liksom, alltså, nyttjar det, ja, som ingen annan har. Men exakt. Självklart. För det är liksom som Hove var sa, att det är liksom majoriteten av finnen, det kan ju inte svenska. Mm. Så att nej, men det tycker jag är skitbra. Pappa som kan ro till land. Oavsett och vem finnen den är. Plocka med Hannes Öhman på köpet. Ja. Oh. Det är ju ingen som har 14 i Karlstad. Så. Vart spelar han? Han har inte han. Han har slut. Ja. Degeryd är ju helt klar. Ja, också klar. Vi kom ju samtidigt som Tom. Mm. Degeryd han blir grann i megaskuggen av Tom. Kan man säga. Kan man ju verkligen säga. Han stod nämnd. Fick han en bil? Han fick ingen bil. Han fick ingen bil, tror jag. Nej, Tom har inte heller fått en bil. Nej, det är leasing. Ja, jag har ju fortfarande fått bilen. Förstör inte det för Tom. Förstör aldrig en bra historia med fakta. Det var det du gjorde. Jag vet. Ja. Det var det jag sa till mig själv nu. Gris. Nej, Karlstad dam var vi in på. Ja, innan jag tänkte gå över till Karlstad dam innan du gick över till Finland herr. De har ju faktiskt kontrakterat spelare. Ja, och de fyra. Ja, och då är det helt givet att de har ju förmodligen inte jobbat på spelare i kategori B och C, utan... De har ju gått all in på att få klart med de här fyra först. Ja. Linnea Wagen, Elin Forsberg, Tilda Frödell och Filippa Rosendahl. Ja. Rosendahl som både Mora och Rönnby var ute efter. Mm. Och det som Linköping och Jönköping var ute efter. Mm. Till Jönköping tappar de för Linnea Julin. Hur blir det med andra målvakter bakom? Nu, vad är alternativen? Ja, det blir Rolf. Det, ja, just det. Rolf. Ja, det mäktigt det. Namn var Bruna i Rolf. Kan man som Roffe? Jag skulle vilja ha en offer. Row. Nej, men alltså det är ju som jätteviktigt att förklara de fyra. Sen jag kan tänka på sån Lisa Rengärde kanske. Mm. På, nu tror jag, för det, men det tror jag att hon sitter på kontakt med Ixo, men att de ska försöka få ut ett lån eller? Ja. Okay. Men det är Levin Ixo så att man köper för att inte se när det är betalningsmål i sunda. Man kan inte se att det blir nästa upp. Degeryd dock, han satt på ett eller två år. Ett år till, tror jag. Ja, för han kan väl inte ha varit jättevillig, va? Nej, någon del har man fått betala för. Det är ändå samma serie. Det är serie. Så att Pix på slänger iväg. Nej. Vänster. Och samma serie som sagt. Ja. Vad hade du mer om Karlstad dam? Nej, men jag tänkte på det här. Vi pratade förra veckan, va, om att Emma Hultgren skulle dit och träna. Mm. Den nämnde väl. De är ju efter Johanna Hultgren nu också. Yes. Eftersom hennes kontrakt går ut. Hon slutar också skolan till studenten. Det är klart hennes kontrakt går ut. Hon är ny elev. Väldigt konstigt är att hon själv inte säger att hon ska dit och träna. Men det står i tidningen. Det står i tidningen att Johanna Hultgren ska dit och träna. Men hon har själv sagt att hon inte ska dit och träna. Hur som helst, de är intresserade i alla fall. De kommer säkert jobba stenhårt på henne. Precis som de har nämnt Linnea Nilsson och Adin Augustsson. Ja. Och vad jag har förstått från olika personer så har väl i alla fall Linnea och Adina fått en bra... Eller liksom har lämnat, och de tycker det var ett positivt intryck de har fått ändå att kasta. Alltså mer positivt. Jag menar inte att de kommer gå dit. Nej. Men att intrycket och känslan var liksom bättre nu än... När de tagit nej till den, när de flyttade till Rönnby. Mm. Vad bra, för jag har ju
alltså man hör ju tyvärr väldigt mycket annat om hur amatörmässigt det kan skötas när man är där på provspel. Framförallt damlaget då. Det är det jag har hört om på sistone. Men det vore ju, allihop de där försäkringarna vore ju klockrena på alla sätt. Sen är det som de säger själva, att det är klart det är svårt att locka hem Adina och Linnea innan de har vunnit det här SM-guldet. För det är klart att det är säkert en jävla stor skillnad på att flytta hem till Värmland med ett SM-guld och flytta hem till Värmland utan ett SM-guld. Så är det. För då ger man ju någonstans, ja, man kanske inte ger upp drömmen om ett SM-guld, men för nu i alla fall så lägger man det ju på is. Mm. För Karlstad är ett lag som ska klara sig kvar och kanske till slutspel på sikt. Men spelar man i någon av klubbarna, Rönnby, Mora, tidigare Djurgården då, Ändre kanske till och med, och ja, Pix på de här klubbarna, ja, men då går man för ädla medaljer. Så det är ett, det hade varit mycket lättare om det hade slut, om finalen hade slutat med Rönnby seger. Men det kan väl blåsa av att Linnea och Dina kommer inte att gå till Karlstad. Nej, men det tror jag inte. Men jag tror att någonstans att Karlstad har ju tydligen i alla fall fått en, de som är med nu. Det är väl smart, deras kontrakt går ut. Det är väl bättre kontrakt i Rönnby. Då tar du kontakt med så mycket klubbar som möjligt. Det är ju inte dum liksom. Ja, fast om man ska säga Karlstads perspektiv så är att, ja, man får konkurrens. Ja, man kör på. Jag tror Karlstads perspektiv så tror jag inte heller de inser att de kommer inte komma nu. Men vi tar en kontakt med dem nu. Vi får en connection. Vi försöker ge så bra intryck vi bara kan. Så någonstans om 2 år så kanske vi vet. Amen, ja, när det är vunnit det här. Ja, det är ju smart. Men man tror inte att det kommer gå nu, om man säger så i alla fall. Nej, det tror jag inte heller. Sen du nämnde Djurgården. Nu drog upp massa klubbar där. Ja, just det, som de raseras. De drog sig ur damens SSL. Och där står det ju en hel hoper med spelare redo. Nu kommer Fräsk. Står en hopspelare redo för att ansluta till Karlstad. Ja, nej men jag tror att de flesta kommer hamna i Huddinge eller Täby. Mm. Ja, liksom enkelhet. Men det är två som de har nämnt Karlstad nu och även tidigare är ju Sara Dahlström och Emma Dahlström. Snyggt, du kastade iväg Mattias penna på stolen, kille. Den la sig bra där. De har ju även varit i kontakt med, vet jag inte, men de har ju talats lite grann om Sara Stöckel från Lockerud. Hon ska också lite prova till henne. Och Munkfors tjejer, va? Ida Bäckman och Ida Andersson Bolin och Caroline Hägsta. Om man ser på sista Dahlström från Djurgården så är ju Emma var ju med och vann U19-VM i fjol. Även, jag tror hon var med på i VM-kvalet i höstas med, ja, ursäkta mig, men B-landslaget. Mm. Det var det ändå. Ja. Och Sara, hennes lilla syster, är född 99. Var ju inte med på distrikts-SM nu, för Sörmland var inte med. Mm. Men hon var med när 97 har spel och gjort 10 poäng. Sen så behöver ni inte säga mer att... Det är en indikation, en duktig spelare. Och jag tror att Frogman har koll. Alltså han har ju haft dem heller. Han har ju varit med GS runt och så och mött många av de 97 och 98. Han har bra koll på 99 också. Jag tror att han har ett bra koll. Och jag tror att Henrik är som kommer ställa krav på ledningen. Jag tror att det kan liksom vara en drivkraft. Att liksom, nej, men nu får vi faktiskt löfta tag i det här. Mm. I alla fall den bilden tycker jag får ut i media. Att nej, men nu är det, nu ska vi försöka få göra något bra där. Vi ska liksom bygga långsiktigt. Vi ska bygga bra på kortsiktigt också. Men framförallt långsiktigt. Så kan det efter. Jag känner inte personen i fråga så bra, men det, jag kan tänka mig så här. Det måste ju vara det som klubben också vill ha in i ledarstaben i damlaget. Absolut. Någon som har den här kollen och som då också måste få ställa de här kraven. Ja. Fan, apropå ingenting. Vem var det GS fick in som tränare nu på här sidan? Jens Rebane som var. Just det. Som det var Per Johansson haft Nilsbyn i år och fått väldigt bra beröm. Av de som har varit i, de andra blir från 2 lagarna kan man säga. Och det är då jag har tänkt i Skoghall, va? Har det inte så? Du, ja, alltså, som jag nämnde som de som att, ja, men jag skulle kunna säga att de skulle kunna, alltså, ge bra ifrån sig. Så kan jag säga. Varför går det till att ta över GS? Nej, det är bara Jens som tar över GS. Okej, den andra är kvar. Det vet jag inte. Varför för Nilsbyn är ju just nu, det är bättre än vad GS är. Hallå? Kanske många som flyttar och ska plugga eller någonting. Det kan ju hända saker där som vi inte vet om. Nils, du får inte tillbaka Li. Så sen Li har ju skrivit på för ett år med Karlstad. Ja, just det. Och det är väl inget att hymna om att det Nils ska ha problem med var ju offensiven. Och Li gjorde väl typ 40-50 poäng och sin tank var. Mm. Klart att
Det är ju inte bara ersätta det. Ja, nu har inte har så många som står liksom i närheten. Om man väljer själv vilka nyheter man går ut med inte. Det kan ju ha inte jävligt mycket nyheter som de väljer att inte outa än så länge. Så är det. Ska Lis tröja upp på väggen här då? När han gör matcher med Karlstad? Ja, alltså de som har varit i klubben och spelat sig själv. Han spelar en del med A-laget. Ja, han har gjort det 16 matcher i alla fall. Sen har jag även att Nils Pyset gör för en tröja också. Vi kan väl ta borta ställe i sånt fall. Det är ändå Nils Pyset moderklubben om man säger så. Har det hänt så mycket mer? Missar någonting? Nej, men man kan vi nämnde ju att när skickade från Munk först som jag kastar. Det blir lite konkurrens för HF, både med dem och med Hultgren. Mm. Det är på en marknad där HF ändå hittills har varit ganska själv. Mm. Så att vi får se vad det går. Nu har det ändå varit bra signaler från där Munk först har varit här, men klart att alltså Sal kan ju locka. Så är det. Så jag menar, bor du i Munkfors och du ska pendla. Antingen pendlar du 3 mil till Hagfors eller så pendlar du, vad är det ungefär, 6 mil? Ja, 5-6 mil. Ja, till Karlstad, det är ju ingen jätteskillnad. Om du ändå ska pendla så är det 2 mil extra ju ingenting. Nej. Så det är lite farligt. Vi har signat dem. Vi får se. HF skulle vara snabbare i många olika lägen. Ja. Så kan man känna. Men om vi lämnar silly season och HIFs ledning en stund. Det har spelats landskamper i dagarna. Ja. Det har spelats U19 VM. Ja. Och det här är ju fan inte ens kul att behöva ta upp i podden. Nej, normalt så har vi nämnt att grattis till Gullig och grattis till Viktor Edberg som är värmlänningen i truppen. Men grattis till målet i alla fall, för jag såg han nätar väl i semin. Examen. Nej, det är så här att herrlandslaget har jag aldrig visat en final. Damlandslaget har visat en, tror jag. Men tog brons då? Ja. I Singapore förut, jag vet inte, ut och cykla. Mm. 05? Det stämmer. U19 dam har i alla fall missat en. Därför de missar ju när Adina Agosson är med. Men då tog de brons. Men det är ju för att man har stött på Finland i semin. Ja, det är väl därför det har hänt, va? Att det inte, ja, jag kan inte uttala mig om damlandslaget, men U19 dam var det nog där i alla fall. Ja, det är nog vet jag att det var. Och det är inte damlandslaget mot Schweiz. Det kan säkert stämma faktiskt. Hur som helst, Sverige har aldrig missat medalj. Nej, fram tills idag, söndag, den 3 maj 2015. För nu har man på 2 dagar förlorat mot både Schweiz och Tjeckien. Ja, det är ju inte Finland i åker. Och de fick stryk mot Schweiz i höstas. Det var första gången de fick stryk mot Schweiz någonsin. Då började kom det här skön frågetecken. Vad är det för lag egentligen? Och det var ju, Twitter gick ju hett igår. För alltså, gör fortfarande. Ja, det kom ju en sväng till. Ja, det är andra typer av debatter nu. Ja. Igår var det ju, det var ju en halvt explosion. Ja. Igår var det med vanliga avgå alla inläggen. Ja, exakt. Fy fan vad dåligt, jag skäms över att vara svensk. Stanna i Skåne. Mm. För det är som, någonstans så säger de att okej, men de får stryk i på straffen mot Schweiz eller vad det är. Och sadden mot Tjeckien, så visst, ska man vara liksom typ, jag ska inte säga försvar, men som han var lite så här, typ perspektivpersonen då, som tycker att han ska vara, tror jag, det är bara, eller var lite nyanserad, ja, då är det som att det är ändå små marginaler och det. Men någonstans är det att det har ju varit mycket frågetecken under hela den här vägen fram liksom. Och då, det här är första VM som herrlandslagaren är bara för att ha ren årskull. Medan Finland, så vidt jag vet, och Tjeckien och Schweiz har ju inte ren årskull. Nej, definitivt inte Tjeckien och Schweiz, men tänker de måste bara få lite. Jag tror inte Finland har heller. Och det är klart att vissa 97-er, Kasper Backberg, Simon Berg, Simon Götz, hade gått in så det var sjungerna i det här laget. Ja, men tar han på att jag så dålig spets. Ja, det känns ju på något sätt. Har vi inget spets? Spetsen i målvaktssidan var ju jävligt spetsig innan. Absolut. Men nu stod inte Stolt. Nej, Stolt fick en smäll i sista matchen, i sista gruppspelsmatchen mot Tjeckien, och sen så var det de inte spel han i semin. Jag kan tycka så här att ja, men start, han stod straffar då. Ja, han är liksom utav första matchen, han har varit där sen Bosön i princip. Låt den start matchen, men han känner av tumskada eller vad det var, handen eller vad. Ja, men byt ut ändå. Han kan ju testa uppvärmningen. Så kan det vara. Det vi har ju faktiskt inte alla fakta. Varför kommer han då in och stå straffar där? För jag menar, det skiljer ju en jättestor skillnad mellan Victor Bylund och Stolt. Patrik Bylund.
Patrik vill om det. Så jag menar, varför ska han då såsa för honom om han absolut inte kunde testmatchen? Nej, jag för att där kan han inte göra något misstag eller vara speciellt hämmad av skadan på samma sätt som man kan vara under en hel match. Det är bara en tanke. Jag säger inte att jag hade tagit det valet, men jag säger att okej, du har alltså 5 punktinsatser du ska göra. Du har 5 straffar du ska rädda. Du gör inte samma förflyttningar med händerna ner i backen, vilket jag hoppas han inte gör speciellt ofta ändå. Du är inte inne i närkamper på samma sätt. Du riskerar liksom inte att skadan nej, men när du har så pass bra andra målvakt, medverkar till så där tror jag det står det avgörande straffarna då, om det händer som kan hem överhuvudtaget. Mm. Det var inte så. Eller? Alltså det kan ju vara en katastrof och straffar, det vet man inte. Men han är ju stor buren. Han är kanske inte är så superrörlig. Men han, jag tror han står ganska mycket, jag vet inte. Skitsamma. Det jag kan känna i alla fall, om man nu får flika in här, det är att jag är inte så jävla upprörd över att Sverige förlorar någon match mot Schweiz eller Tjeckien. Det är väl på sätt bara... Nej, men till slut händer det, och det är jävligt synd att det gör det i en semifinal och dessutom i en tredjeplatsmatch, såklart, så att man inte ens får där. Dessutom bara hemma på dem. Ja, absolut. Och det är skittråkigt. Men det jag tycker är värst, det är sättet man förlorar på. För nu såg inte jag matcherna. Det ska jag villigt erkänna. Jag har inte sett U19-VM. Men de som pratar om matcherna vittnar ju om att Sveriges offensiv har varit liksom helt statisk, helt fantasilös. Mm. Tvärt emot det Sverige alltid har gått i bräschen och sagt att det här ska vi vara världsledande på. Det ska vara konditionsstarka spelare som ska vara jävligt duktiga med boll i fart. De ska ha väldigt mycket rörelse, släppa väldigt mycket boll. Och allting ska byggas från anfallsspelet mot försvarsspelet, inte tvärtom. Och det här är de som uttalar sig är nuvarande för detta SSL-tränare. Mm. Rakt av nästan. Eller gammal förbundskaptener. Mm. Vad är liksom debatten... Om du kan dra det där, vad är liksom den största, det var vad folk besviken på? Alltså om man ser på, alltså det är väl många aspekter, men en av det är väl det här med att det är riktigt synd, det är fokus på att Holmgren är ju från RIG och att det är med ganska mycket RIG-spelare och det som under det här patsverkarna. Brottman lyfter ju fram det här. Riktigt tråkigt som man. Exakt, och jag kan väl... Nu vet jag inte vad mycket fokus folk lägger på det här att ja, det finns RIG och nio skolor. Jag tror inte att folk är speciellt missnöjda med att det finns ett fokus på att föra in innebandyn i skolan. För där kan jag dessutom inte heller hålla med om att det skulle vara ett problem. Däremot så ser jag det här som de är ute efter att okej, är det verkligen helt nyanserade uttagningar när han dessutom är ansvarig för RIG-verksamheten där uppe? Det är ett stort misslyckande för RIG och inte få med speciellt mycket spelare i ett landslag när de har fått valt ut spelare själva. Det är dessutom ett personligt ansvar för förbundskapten / RIG-instruktör om man inte lyckas utveckla spelarna där uppe till U19-landslagsspelare. Det får man faktiskt säga att det är. Ja. Inte i varje fall, men i de flesta fall. Eller ja, åtminstone i många fall. Och det gör ju att du är redan gallrad, ja, att det är ju lättare att halka dit på att ta ut en av sina egna, inom situationstecken. Och jag kan köpa debatten om att det borde finnas en tydligare objektivitet. Att förbundskaptenen är bara förbundskapten och helt oberoende av allt. Klubbtillhörighet, skoltillhörighet. Ja, i så fall så ska det vara liksom typ som Thomas hade. Han tränade hipst herre och hade U19 dom. Mm. Alltså att du har tvärt emot då, i så fall, om det ska gå. Sen hade Thomas under sin landslagstid även typ Täby dom i SSL, ska vi säga också. Ska... Tidigare under landslaget. Ah, ja, okay. Ja, ja, men det är åtminstone en större objektivitet om än inte en fullbordad. Sen är det så att jag tror att det... Och han var assisterande för bundskapten, ska vi tillägga. Ja. Jag tror också att den är riktigt emot att man ser på de här andra rollerna kring staben. På både de här så är det ju många av de här läktarcoacherna är väl uteslutande nyinstruktörer. Okej. Okay. Alltså nu kan jag alltså det alltså bara nej, men det kan mycket väl stämma. Jag försöker bara gå igenom hur jag fick liksom vilka man pratar om. Mikael Jeppsson är med på dam ifrån Malmö. Camilla Granelid med på här, Lina Seger med på dam. En från Örnsköldsvik med på herre dam och då skitsamma. Men det är också att det liksom blir... Det var som vissa lade fram att ja, men det är förbundet genom skolorna som är landslaget. Medan vissa tycker att det ska vara, visst, klart det ska vara förbundet, men att folk tar även in folk
från förbundet eller från klubbarna, alltså vanliga klubbar. Det är någonstans det, så typ har man rätt man eller kvinna på rätt plats. Mm. Så inte blir att skulle du vara med så skulle du ha ett visst jobb. Mm. Alltså det tror jag att det var också lite fram att få fram att det börjar verka som att ett kriterie för att få med i landslagsstaben är att du är instruktör på skolan. Ja, men ungefär. Mm. Nu finns det Johannes Gustafsson när vi inte är, men det finns undantag, men majoriteten man är ju. Att det börjar kännas så. Och framförallt då när den tränaren som lyfts fram absolut mest i ljuset efter ett sånt där misslyckande är ansvarig för skolornas skola i innebandy Sverige, det vill säga RIG. Ja, och där man kan säga att också att när man ser på det, det som ska ske nio från RIG i vad eleverna ska nå, så är det inte alltså, RIG-spelarna ska ju nå internationell elit medan nio skolornas spelare ska nå nationell elit. Exakt. Och internationell elit är ju antingen avgångslaga eller U19 eller typ Champions Cup. Det måste också gå som att ska liksom ska utvärderingen av RIG-spelare sättas av deras egen lärare när det egentligen ska vara som tredje part. Mm. Ja, men den delen av debatten kan jag definitivt köpa. Ja. Sen har ju... Och jag höll med på något sätt. Och det var ju också allra bäst även på distriktslagsnivå. Den som har en distriktslag eller landslag ska inte ha någonting. Den ska bara ha det. Bara för att, alltså, någonstans med att... I den bästa av världen, definitivt. Ja, för liksom, om man ser på de här RIG-eleverna som kanske absolut förtjänar sina platser. Mm. Men bortsett från Martin Stolt så gör det att allt som ändå är... Kommer ifrågasättas. Ja. Men de kanske förtjänar sina platser absolut. Det är samma sak som att är en förälder till distriktslagskapten. Jaha, sonen får vara med. Ja, bara för det. Ja, men det kanske är en jätteduktig dotter eller så. Lex Colling. Ja. Ja, men alltså, ja, men då... inte att hans döttrar just var med. Men... Nej, jag förstår vad du menar. Det kan ju bli synd av vissa... Som liksom säger barn, vissa. Ja, men det är de ju enligt barn. Ja, jo, men vissa spelare som blir liksom i fel ljus då. Alltså, ja, men han tar så ja, för det är ju inte deras. Det är ju inte deras spel. Det blir uthärja liksom. Sen får man se vad det här leder till. Om det, man får också ha åtanke... Ett missnöje mot RIG har gjort det i 2-3 år. Och då har det funnits en debatt om okej, hur ska det se ut runt RIG? Ska det finnas någon RIG? Hur många RIG ska det finnas i så fall? Mm. Mm. Man ser på hockeyn och fotboll som har starka klubbar rent ekonomiskt på trots, så har ju de tagit bort sina RIG. För RIG uppfinns, det är ju som de bästa söker dit ändå. Nej. För de går ju till Färjestad eller Djurgården eller Malmö FF eller vart de utav vägen. Ja, det är snarare att ska du ha ett nio inom hockeyn så måste du mer eller mindre ha ett elitlag. Ja. Mariestad är väl ensamma om du inte har ett elitlag, alltså Allsvenskan eller SSL. Ja, det måste ha ett jäkligt undantag, för det är ju det enda kravet. Ja, så att, och det kan säkert handla om det geografiska läget. Eller så kan det vara, eller att de har varit upp på superlikt nivå i juniorsidan. Ja, precis. Hur som helst. Det ska bli intressant att se vad utvärderingen av VM:et blir, ja, i och med att det är ett väldigt speciellt fall. Ja. Just att det har gått så dåligt och att diskussionerna blomstrar. Och det är inget kul, men det är ju någonstans också, det är ju produktivt att det pratas. Det är ju ändå konstruktivt det allra mesta. Sorry, och sen men nästan som vi pratade, det är ju som kritiken mot att det är RIG, eller RIG/skola, spelsättet, och sen liksom att de inte är kulpresterat. Mm. Sen har det ju faktiskt också, det ska vi komma ihåg, det har pratats om årets kull är för dålig. Nu drar jag väldigt långt, men alltså, varför har inte vi spetsar som är lika starka som Schweiz eller Tjeckiens spetsar? Eller varför har vi inte sådana spetsar som vi hade i fjol? Precis. På den fårsidan. Får. Men 94. Ja, men i fjol då? Ja, alltså och här har vi pratat lite grann om okay, hur tränar vi, hur utbildar vi våra spelare? Det gick ju en spel 3-mot-3-debatt med Jogus i centrum. Och Bult. Ja. Som pratar om varför spelar inte våra yngre spelare 3-mot-3 hela uppväxten och får känna på mer boll i tätare situationer och, för det gör de i Schweiz och träna som man gör i andra länder. Varför spelar vi 5-mot-5 där man får ha bollen en tiondel av tiden istället för att träna 3-mot-3 där man har bollen en sjättedel av tiden. Sen, jag gillade Bulls, i alla fall det sista jag såg. Ja, men lugn, liksom Schweiz har vunnit 2 matcher under liksom världshistorien mot oss. Vi har vunnit resten ungefär. Men man kan också vinkla debatten mot att okej, hur överlägsna hade vi då kunnat varit om vi hade tränat 3-mot-3 i uppväxten? Om det nu är rätt väg. De facto är rätt väg, vilket vi aldrig får liksom, kan slå fast. Men det man kan säga är ju att länder som Tjeckien och Schweiz utvecklar sig. Mm. Och det håller ju på
Alltså i vissa fall som nu har gått annars i vissa årskulle. Och det är otroligt ovanligt. Men kul för sporten. Och sen en kritik till som vi ska prata med. Men en sak, det är ju matchningen. Att i alla fall enligt det jag har sett. Felix startade inte. Så har Sverige en forward av, alltså av hög internationell spetskompetens offensivt. Och det är Felix Landberg. Som är liksom sticker ut på den nivån. Och han var bänkad. Och sen här in och gjort typ några mål som är fram till Marcus Karlssons mål. Eller hur det var. Och liksom det är ju... Jag skulle ju skit i om han har gjort massa misstag. Då. Nu har liksom han som kan vinna en match. Alltså kan vinna matchen. Mm. Men spelar han ingenting under matchen heller? Jo, han hoppade in i serien. Ja, när de väl skulle vända. 6-3, ja. 5-2. Och sen ska man vara lite försvarande. Så är Sveriges absolut bäst spelare. Ja. Är ju inte med. Jakob Sigurdsson tog ju timeout i december. Och det är klart att deras stora ledare och kapten och härförare och världens kanske bästa juniorback. Tror att det är ett avbräck, men det ska ju fortfarande liksom kunna rättas upp ändå. Ja, definitivt. Är vi klara med U19? Ja. Jag tror vi är det. Men vi har ju inga svar vi heller. Vi kan ju säga så här. Det kan vara bättre. Ja. 98 liksom. Nej. Det är alltid vinner. Vi kan göra som Norge. Vi kan åka ur A-gruppen. Okej. Okay. Gjorde det? Ja. Norge är lika sågade på hemmaplan som var Sveriges U19-landslaget. Det kan man säga. Så där kan man säga att Norges 98 står inför ännu värre än två. När de ska ta upp dem till AVM. När de ska dänga Jamaica och Sydkorea. Rumänien. Det är kul för att de vinner i mars. Ja. Vi lämnar U19 och går över på veckans Pontus. Veckans Pontusson presenteras av Tom Colling. Snyggt! Som jag har varit in på i podden här så har ju Tom Colling fått en bil. Från Toyota. Från Toyota. Jag tänkte inte vara några sämmer. Jag måste bara, vänta. Jag måste bara lyfta fram en. Står det någonstans att det är hans bil som är på bilden? Ja, men du ser på Sia. Okej, bra. Nej, för jag tänkte bara att de har ju ändå skrivit igen att vi har ett nytt samarbete med Toyota. Ja, alltså alla bara trott. Ja, och så tänkte jag att alla bara utgått från att det är Toms bil och så är det bara en bullshit-grej. Han har ju på Instagram. Kanslistbilen. Den åtta på dörren. Ja, jag följer inte Tom på Instagram. Nej, men det syns ju. Alltid samma show. Ja, i alla fall jag tänker inte vara nöjd samma. Så imorgon kommer vi få en bild ut på Hipspodden. Jag ger den till er. Du teasar om det här? Jag power. Om just det här grejen. Power? Jag power. Jag power. Power. Ja. Jag tror det blir en bra grej. Ja. Det är alltså måndag för att vi spelar in söndag som sagt. Jag tänker att bilden kanske till och med ute innan podden släpps. Så kan man. Som en teaser utan att folk vet om vad fan det handlar om. Ja. Nästa andra ord. Jag kommer att utnyttja min arbetsdag till det här projektet man har känner. Hogwarts kommun lyssnar inte på det. Jag har en tur. Våran ordförande är personalchef. Nej. Fast du ligger ju under barn- och bildningschefen. Jaha. Ja. Ingen fara, otur bara. Då gör jag det. Ja, men det visste inte jag. Jag tror att jag låg under personal. Jag är personal i kommunen. Då borde jag väl ligga under personalchefen. Ja, vi tar organisationskartan alltså. Det kan vi göra. Eller hur det? Vi har mer nu att ta vilka sponsor som var förut när jag sa till dig killen att du är den sämst att ta kritik. Och du vänder. Flyger du? Ja, alltså det är allt. Det är allt. Det brann i ögonen killen. Ja. Det kan jag fan vittna om. Alltså i vissa lägen, men jag tycker absolut inte att det kan bli tecknat med. Men i vissa lägen absolut kan vara dåligt att ta kritik. Tänk om jag har varit snabb med telefonen. Alltså en bakgrundsbild deluxe har det. Men inte alltid. Absolut inte. Hungry eyes. Mer sällan än ofta. Okej. Okay. Vi ska avsluta den 52. Med vår 52 lista ska avsluta. Är det vår 52 lista verkligen? Ja, vi har listat varje gång tror jag. Har du gjort det? Ja. Mer eller mindre. Oh, det har vi. Fast sen har det varit i olika former. Så lista blir så här att vi har tagit ut lite höjdpunkter från den här tiden. Och är allting verkligen höjdpunkter? Nej, men nu blir det ju... Minnesvärda ögonblick. Nu blir det mycket internt. Vad är det roliga grejer? Pontusson,
Go for it. Ja, men min och Niklas regering som vi kör där i december. Otroligt uppskattat. Otroligt roligt att genomföra och planera. Ja, eller, verkligen. Otroligt nervöst. Hela podden var en transportsträck. Just vi fick säga vilken regering vi har. Otroligt nervöst att lyssna igenom och var rädd att jag var tvungen att censurera. Ja, konstigt. Där kunde jag ha varit lite mer skönare. Det är faktiskt att jag har ju faktiskt varit med i 51 avsnitt. Mm. Vi är med oss nya. Men du har haft en egen podd med döden också. Och döden, för er som inte vet, det är Micke Fredriksson. Jag har varit uppe. SDFM. Ja. SDFSM-podden. Ja, vi släppte 4-5 år. Så du har faktiskt poddat med podden. Nej, efter bloggen så kör vi även podden. Det kan vi inte lyssna på YouTube. Klassiskt citat. Repeat. Klassiskt. Ja, det är ju i regeringen. Men vad har du som statsminister? Var det Thomas Kåling? Ja, antingen var det eller miljöminister. Jo, men han var väl... Ja. Det kommer inte annars att utse vi honom till ny statsminister. Jag gör det. Då kan jag ta framförallt hybrisen vi fick när vi ville liksom inbjuda Skogal på pressfika och när vi skulle ut till Martins lirer och allting. Liksom. Och det där stora, när vi rullade på trots felstavningen. Ja, det var inte okej för dig. Du är rätt korrekt när det gäller. Jag är inte halv autist. Ja, när det gäller så grejer så... Ja, det var hybris. Ja. När vi satt i bilen hem då var det jag var inte innebandy spelare Marcus Pontusson. Jag var poddstjärnan Marcus Pontusson. Vi vill prata med mig. Det var hybris jag sa. Du vill du med podden? Nej, du grejer. Jag kunde ha avfärd med som helst. Så det är ett sånt artig niva. Jag har en grej på gång. Ska vi köra ihop när vi är det? Best of the best. Alltså. Ja, men mer då. Och annars är det så längtar efter den dagen Bank eller Niva skulle skriva om innebandy. Ja. Det är Bank i sånt fall. Bank är lite mer allmän. Han har gjort gästspel inom hockeyn och så. Han bytte ju med Vännerholm vid något tillfälle. Ja, men det känns som att han kan ju skriva att händer den stort liksom. Mm. Typ att vi tar... När ett OS skriver, då kan Bank vara den som skriver. Ja, han går in och skriver kröniker, absolut. Men Niva är ju i princip av fotboll. Mm. Ja, sidospå. Men jag skulle vilja lyfta avsnittet vi gör med Albin Englöv. Det är ju en riktig klassiker. När vi inser att allt har gått åt helvete. Vi har spelat in årtusendets sämsta podd. Som det här finns på, det här finns inspelat. Det finns på min dator. Så när Killer trycker på rekordknappen för andra gången, så tittar vi på varandra, jag och Killer. Så tittar jag på Albin. Albin tittar tillbaka, Albin vänder sig om och tittar på Killer. Och så frågar Albin någonting i stil med, är det alltid så här? Och både jag och Killer bara, nej, fy fan vad dåligt. Det här kan vi inte sända. Och då säger Pontusson. Jag blev helt knäckt. Det var ju mitt bäst podd. Jag har briljer, jag har varit smart. Bra kommentarer, rolig. Jag var, enligt egen uppfattning ska tilläggas. Jag har underhöllt folk i en timme och en kvart. Och vi andra, vi som har lite perspektiv, inser att... Vi får tejpa om det här. Och jag föll genom all ramar sen. Jag var en usel hela podden. Så det är ju det att vi spelar ett helt nytt. Så det gamla avsnittet, eller ja, det första avsnittet som ingen har hört, finns på min dator. Det kanske kommer upp. Och jag fick aldrig någon förklaring varför det var så dåligt. För, jag har för inte att det var så jävla tradigt. Vi lät så jävla mätta. Det gjorde inte jag. Det kanske kommer upp som The Lost Tapes eller något. Ja. Vad har du med Mackan? Har du fler höjdpunkter? Ja, men jag har ju den Fika Gate som är den otroligt känslig pressfika som var på tapeten i playoff-tiderna. Alltså Arvid. Ja. Björn Arvidssons urlackning på ditt fikakrav. Ja. Dina orimliga fikakrav. Orimliga. Och jag stod där nere när vi kom till Arvika och tänkte att vi gick igenom det här. Och jag får ändå ingenting. Jag fick ju ingen pressfika. Det är trevligt. Jag har fått skit för att jag har kraft pressfika. Och att jag får skiten så löver det att, nej, men det är lugnt, vi fixar det. Så får jag inte. För att jag inte har kraft och bett om ursäkt. Det är trevligt. Ja, men det var känsligt var det. Men jag måste ju flika in här att likväl som att det var kul att komma till Skoghall.
och var med på det arrangemanget där lite grann. Så var det även jävligt roligt att komma in i en, alltså, det räcker inte, det är beyond fullproppat. Folk sitter alltså mittgångarna på stengolvet och står bakom de här gardinerna och tittar i fönstren. Vi kommer alltså en kvart innan match då folk suttit där en timme på stengolvet och det är alltså fyra platser. Nej, fem, vi har extra platser. Ja, vi har det hör ju liksom inte hit. Och så var det fyra platser lediga för oss tre och kvar där. Och alla satt och trängdes och blängdes riktigt surt på den där reserverade platsen. Jag satt för Hibs-podden. Med gamla loggan och allting. Ja, ja, ja. Så att folk visste ju vilka de skulle blänga på och förbannade på. Sen när vi väl kom in och fick folk knös och säga för att vi skulle komma in. Nej, men det var roligt det med. Det var känsligt. Nicka har hört att fuskla på det. Jag kan ha med om sist punkten. Han har poddens utveckling. Att, nej, men det blev ett intro till slut. Det blev det här inför introt. Som vi slängde in, som vi kör på. Ja, det är så snyggt. Ja, det är och lite påanden. Ja, du lyssnar på, det här är... Vi har ingen ny idag, inser jag. Har vi inte det? De har ni sig redan märkt när ni hör det här. Mm. Lyssnar du på podden, Mackan? Ja, ja. Gör det. På podden varje tisdag. Twitterkontot. Och... Namngivandet har jag skrivit där. Namngivandet. Ja, men att vi namnger varje avsnitt. Ja, det är obra. Det var ruskigt nära att det här avsnittet hette Käft Könjävel. Mm. Väldigt bra. Framförallt så gillar jag Niklas bidrag till det här namngivandet. När Niklas tjatar in den här punkten efter typ 5 veckor så slutar han och så igenom. Säger Niklas såhär: åh, det hittar jag på mig. Jag namngiv varje avsnitt. Ja, just. Han har gjort en eller typ två. Bro, det där med bro också. Ja, just. Sen vill jag sitta, när jag ändå liksom har redigerat och ladd upp allt på min gamla skitdator. Jag vet inte hur jag ska redigera på appen. Jag har inte lärt mig datorn riktigt bra. Så, nej, just det. Då måste jag gå på ett namn på den här lappen. Så får du skulle inte ge upp den och hitta något citat. Men, nu gör vi så här kille att nu andas vi och så gläds vi åt poddens utveckling. Och att okay. Du gör allt jobb och vi var skit i mig. Jag kommer hit en timme i veckan, vad skönt. Så ska man också säga. Ja, men det blir väl inte upp. Nej, jag vet inte. Nej, då skulle vi i så fall vilja lyfta, om det är någonting skulle vilja lyfta alla de här gångerna som ni lyssnare inte är med, men de gånger killer kommer hit, slår sig ner, ska recorda och så finns det ingen batteri i mikrofonen. Men jag måste säga att det var okej, det hände en gång efter jul. Alltså, han var skön där. Men då var det andra saker. Ja, du har glömt det skyddet som är på i bilen och du har minneskortet. Ja, men minneskortet. I somras och i höstas, eller i början av hösten, fram till typ oktober, november, då var det flera gånger. Men efter det, då måste du... Nej, men då var det minneskort någon gång, batterier, var det... Eller så många gånger killar har varit... Det här är hip... Nej, fan, det där går inte. Nej, det där funkar inte. Men det jag köper ju det, absolut. Men det måste ändå vara i början. Men jag säger så här att... Du menar att du har utvecklats under poddens gång? Det som folk skulle vilja ha, det är ju två saker. Det är min dator, finns ju all oredigerade avsnitt. Alltså typ en kvarts försnack finns ju med. Mm. Och våran Facebook-chatt som vi har haft igång i ett år nu. Ja, det är bra. De två skulle nog få tillgång. Du menar att vi skulle släppa censurpodden och ta betalt för den? Det var även kul. Jag kommer släppa den när jag vet att dagen efter kommer jag dö. Ja. Det ska förstöra alls rykt. Det var kul när du säger till mig här i sista år för att jag ska lägga ut den på podden. Och du har skrev lösenordet till våran Twitter i den gruppen. Och det är ju egentligen lite meddelande i den gruppen. Så du menar alltså att jag ska sitta och scroll tillbaka ett års konstant skickande av meddelande. Ja. Så är det. Ja, det var lite höjdpunkter. Kul punkt. Vi säger inte att ni ska lägga ut den här höjdpunkten i, för ni kommer inte göra det ändå, så det skiter vi. Så det killen menar är, till alla lyssnare, dra åt helvete. Med era dåliga feedback. Ja, men ni suger. Johan Rosén undantagen. Ja, Boris. Boris har gått ner sig. Vart är Boris bara grunnen vår? Jag är livrad av proffebilden på mig kommer ryk snart. Nej, Boris har inte tid att dra åt helvete. Han sportchefsrådar ju nu. Ja. Hos pingvinerna. Ja. Ja. Uvar.
Vad synd att vi aldrig blir ena. Han bjuder ner oss och grejer. Ja, det är faktiskt fler. Det får man ge folk. Det är faktiskt flera klubbar som har bjuder ner oss till både Kilo, Skoghall, Dam då. Ja. Som vi inte kunde ta oss till. Falun, Mörsjö, Växjö. Och så Globen ändå. Jo, det är ju ett par som har ringt. Det är gängklubbar. Nej, men på riktigt, det är ju trist att vi inte har kunnat ha åkt på allt. På tal om Pivinen, fick vi en sak var den där Pivinen kom ifrån? Nej, jag tror det var känsligt. Okej. Okay. Ja, alltså. Nej, men de spelar med kyla, var det inte så? Ja, just det. Ja, i division 4. Vi bryter. Ja. Avsnitt 52. Snart har vi semester för det här. Tar slut. Vi kör på maj ut. Ni hör mig, Johan. Marcus. Och Niklas. Men varför hängde vi aldrig ut Kenneth Edelby?